Dann verschwunden Delfinen. Författare Charo. Det var en gång en delfinunge som hette Julia. Julia älskar sin familj över allt annat. När Julia och sin familj gick ut på utflykt, då tappade hon bort sina föräldrar. Och hon blev ledsen och hon började gråta och gråta. Men sen hörde hon att någon ropade Julia, Julia, Julia. Och sen så ropade hon tillbaka. Och sen hittade hon sina föräldrar och sen levde de i alla lyckliga i alla sina dagar.